Hej och välkomna till en ny lucka i teckenspråkskalendern. Idag så ska vi få lära oss att teckna Josef, och då är det Josef som Jesus jordiska pappa, inte namnet Josef i största allmänhet. Vi lärde oss ju Jungfru Maria igår, så vad blir mer passande att vi idag lär oss att teckna Josef. Och Josef tecknas genom att man har sin högra hand lite knuten så här, och så tar man det vänstra lite snett framför och så två gånger lite lätt framåt. Och det här är också tecket för snickare, och Josef i det här sammanhanget är ett persontecken. Jag går igenom persontecken lite grann i tidigare teckna och lång avsnitt. Så att i vanliga fall, om vi pratar om allmänna namn, så bokstaverar man oftast för sitt namn och sen så visar man kanske sitt persontecken. Och i det här fallet då, så Josef, när vi pratar om Jesu jordiska pappa, så är det just att man demonstrerar att han var snickare, och det här är som sagt också tecknet för snickare. Så Josef i form av Jesu jordiska pappa, Marias trolovade.